Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är första gången i år jag ska inviga emote bestämmer. Ni vet att förra året så gjorde jag en hel del såna här olika emotes bestämmer. Vi fortsätter med dem, okej? Okay? Jag vet inte om ni fortfarande gillar såna här typ av content när en emote bestämmer vilka vapen jag får ta upp. Men tumma jättegärna upp videon om ni gillar det, för du vet att ni vill ha fler såna här. Subscribe också jättegärna och använd supporta creator-kod kebab om ni vill supporta mig helt gratis. Och det tackar jag sjukt mycket för alla ni som använder min kod kebab. Vi hoppar in i videon, ha det fett. Hej. En som heter Snett på YouTube tipsade mig: kan du göra It's You-emoten, välj om jag får ta upp vapnet eller inte, för han använder olika händer i den. Och It's You-emoten är ju denna tydligen då. Använder man olika händer i denna? Vi ska kolla här om det verkligen stämmer. Stämmer det allihopa? Så han pekar på ena, pekar. Och i den andra pekar han så. Eller? Pekar så. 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 Och det är inte varannan verkar det vara som. För att det händer lite olika. Kolla. Det är liksom inte en åt gången och det är inte exakt samma. Så det är helt random. Det är 50-50. Ja, men det gör vi. It's you bestämmer vilka vapen jag får ta upp. Dagens fråga. Hur snygg är denna skinkombon från skala 1-10? 1-10. Come on. Alltså, okej. Okay. Så att nu ska alltså denna emoten bestämma vad jag får ta upp och inte ta upp. Får jag ta upp den? Ja, det får jag. Peka. Shields och sånt får jag ta upp hur som helst. Oh. Okej, okay, då kör vi här då. Får jag ta upp den? Nej, det får jag inte. Den får jag ta upp. Jag råkar ta upp den. Får jag ta upp den? Nej, det får jag inte. Får jag ta upp den? Nej, det får jag inte. Det här är rip. Det här var ju inte ens en 50-50 emot. Vad är det här för bullshit emot? Får jag ta upp den? Nej. Men va? Gör jag fel emot eller? Får jag ta upp den? Woohoo! Får jag ta upp dem? Nej. Men why, bruh? Ja, den här. Hittar någon jävla lama eller? Han är död! Får jag ta upp pistolen? Nej. Nice. Shields och sånt får jag ju ta upp. Hur gör jag nu här då? Finns det fler? Finns det tunnor i Jonsi-området som kan fylla en halv tank? Alltså en halv shield-mätare. Alltså finns det så många tunnor här i Jonsi? Får jag ta upp den? Nej. Alltså vad fan? Får jag ta upp nadesen? Nej. Men alltså va? Jag har satt en av alla. Det här är lite rip. Och länge sedan jag gjorde en sån här emote-challenge. By the way. Jag undrar när det var senast jag gjorde det. Är det någon som kommer ihåg det eller? En emote bestämmer. Det måste ju vara 100 år sedan. Får jag ta upp den? Nej. Nej men alltså det här är ju... Det här är ju en fördel brofisten. Det här är ingen fördel till mig. Ooh, tar man en blå auto eller grön budgetpump? Vad tar man? Nej, nu är det någon här. Fan med. Får jag ta upp den? Yes. Ej, det här är ju mer tunnor. Jäklar vad många lådor här var. Får jag ta upp den? Nej. Får jag ta upp den? Nej. Alltså vad är detta? Det här är scam. Scam emot. Jag hörde ju någon som var här dock. Får jag ta upp den? Nej. Men va? Kan någon berätta för mig vad som händer? Ska inte den där vara 50-50? Nej. Nej men alltså det här kan inte stämma. Får jag ta upp den? Nej. Men va? Alltså är det något fel jag gör eller? Får jag ta upp den? Får jag ta upp nadesen? Ja, nadesen får jag ta upp. Jag vet inte ens ha nadesen. Åh, varför gjorde jag inte det på nadesen först? Wow. Jag slösade alltså ett lyckat försök på nades som jag inte ens ville ha. Nu kör vi här. I'm out of here. Så, nu kommer jag lasa han i luften. Check this out allihopa. Ja, nu är du inte så jäkla kage länge va? Nej, va? Jag missade min chug splash. Why? Var det för gjorde du en buske eller vadå? Jag blir scammad på en chug. Aj, vilken jäkel alltså. The bush of the scammers. Får jag ta upp den? Ja då, let's go. Har det hänt igen någon gång det här med busk-scammen? The scamming bush. Här har vi en. Aj, kolla. Där ja, let's go. Hade jag haft en MK-guy så hade han varit död för länge sedan. Det kan jag be att tala om för er. Vad har vi här då? Okej, vänta nu här. Vi gör saft till att börja med. Får jag ta upp M...
MK7? Får jag ta upp en MK7? Nej. Får jag ta upp SMG? Ja. Åh, fan med. Varför gjorde jag det åt det hållet för? Det här var ju lite rip. Guldig MK7. Nej, det är han. Det är han från förr. Det är han. Get shit, you little kid. Får jag ta upp MK7? Ja då, let's go. Där har vi den. Han har tre sådana. Zås på pärran. Då drar vi vidare. Vill man ha den? Får jag ta upp en grenade launcher? Ja, det får jag. Vill jag ha den? Ja, vi tar den istället för SMG. Ja, det där ångrar jag nu. Alltså, vill man ha grenade launchern? Det här, den här rotationen känns lite bullshit. Ah! Okej, okay. Det här är inte bra. Det här påminner om RPGs back in the days, där man hela tiden dödar sig själv. I have a bad feeling about this. Okej, okay, han var ovanför mig. Hur gick det där till, Britt-Marie? Var är han då? Nej! Alltså det går inte! Får jag ta upp den? Ja, får jag. Får jag ta upp den? Ja, får jag. Får jag ta upp nades? Nej, får jag inte. Får jag ta upp den? Ja, får jag. Får jag ta upp klingers? Ja. Woohoo! Min första klinger kill. Jag var inte säker på om de var bra. Får jag ta upp den MK'n? Nej, får jag inte. Får jag ta upp den AK'n? Japp, det får jag. Sniper. Japp. Det här är någon som lurar mig. Det här är någon som lurar mig. Eller hur? Det är någon som lurar mig. Visst är det? Det är någon som lurar mig. Är det jultomten? Ja, jag har lootat det genom hela jäkla läm. Wow. Lootat genom hela det stället och har inga shields. Där är han död, så ja. Gå inte på bat när det finns småsten. Nu kommer någon annan med. Fan med. Oh. Nej, alltså nej! Ah! Får jag ta upp pumpen? Nej, det får jag inte. Får jag ta upp den? Ja, det får jag. Får jag ta upp den? Ja, får jag. Nice, där gillar vi. Får jag ta upp den? Nej, jag får inte. Åh. Får jag ta upp den? Ja, ja, ja. Åh, han sprängde sig själv. Har de increasat drop raten på den där? Får jag ta upp den där? Nej, jag får inte. Fattar ni vad jag menar med det? Fan. Kör! Det är panik alltså. Jag lever. Hur lever jag? Jag lever inte länge till. Är det samma? Det är lite rip. Alltså vem fan är där borta? Oj, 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 oj. Får jag ta upp den SMG'n? Nej. Inte två på mig igen. Sandwichad utan mats. Oh my god. Jag har ingen mats.
Alltså vad det fint. Alltså jag fattar inte vad som händer. Får jag ta upp den? Ja, det får jag. Vill jag ha den dock? I don't even know. Får jag ta upp den? Ja. Får jag ta upp clingers? Ja. Får jag ta upp shotgunen? Ja. Har vi asmånga lådor? Får jag ta upp den? Ja. Får jag ta upp den? Nej. Rip. Får jag ta upp den? Ja, det får jag. Det där känns ju som en icke-levande person. Woohoo! En bot! Får jag ta upp M7-an? Nej. Får jag ta upp den? Ja, det får jag. Kolla nu, han kommer aldrig kunna recovera detta. Om inte han hade haft metall. Jätt! Får jag ta upp den? Japp. Får jag ta upp den? Japp. Får jag ta upp den? Japp. Får jag ta upp den? Nej. Fy fan vad orättvist. Får jag köpa den M7-an? Ja då. Får jag ta upp lila pump? Ja. Okej, nu. Alltså nu måste jag ju vinna. Nu finns det ingen turning back. Alltså nu ska jag vinna. All right. Det är någon som håller på att gå under mig. Alltså kolla, man hinner inte ens ta en mini. Man hinner ju inte. Va? Inga mats. Ah, nu är mina mats slut. Jag behöver typ gå farma igen. You gotta love this shit spray season. Jag tar upp SMG'n. Nej. Jag tar upp den pistolen. Nej. Snipern. Fuskade jag? Fuskade jag? Jag fuskade. No cheating allowed, eller? Dock gillar jag den här skin-kombon. Får jag ta upp den? Nej, får jag inte. Får jag ta upp den? Nej, får jag inte. Får jag ta upp den? Japp. Får jag ta upp SMG'n? Japp. Nidsen? Japp. Får jag ta upp snipern? Japp. Får jag ta upp den? Ja. Jawohl. Är det dags med att döda den här eller? Tre. Okej. Jag missade den. Där är han död. Alltså inte för så. När jag blir dubbelsprayad av någon så träffar jag någon alltid. Men när jag en annan sprayar. Där har vi han. Kobe! Ge mig ett K! Ge mig ett E! Ge mig ett B! Får jag ta upp den? Nej. Får jag ta upp den? Nej. Vad blir det? Kobe! En gång till! Kobe! Jag hör inte! K!
Kobe. Åh, oh, vad det kunde gått illa det där. Nej, jag måste bara den här. Han bara sprayar. Han bara sprayar. Kolla nu. Kolla nu. Han bara sprayar. Okej, okay. Jag har high ground. En under mig så har vi två där borta. Problemet är nu att han har försökt hugga ner mig. Åh, oh, jag fick han va? Hur fan fick jag han? Hur fick jag han? Känns som att han vill hugga ner mig typ. Har jag någon rotation? Nej. Där tog jag typ alla mina mats. Snart kommer sprayen. Där ja. Lite mer kan ni väl spraya. Lite mer kan ni väl spraya eller? Ja. One versus two. Han där framför mig har ju dratt. Han tog alla mats av han jag dödade där borta. Allihopa. Wow. Nej, han får sona med. Jaha. Oh, det bara sprayar. Okej. Får jag ta upp min pump? Får jag ta upp pumpen? Nej. Får jag ta upp SMG'n? Nej. Får jag ta upp. Det här är ju sån. Alltså kolla. Alltså hur ska jag kunna ta henne? Hur ska jag kunna ta henne? Kan man inte skjuta sönder dem eller bra? Ser inte ens zonen. Ser inte zonen. Nej, ser inte den. Jag är död. Nej, ser inte zonen. Det är helt omöjligt. Nej, vet du vad? Allihopa. Allihopa på Kepe Rip, Double Rip, Mega Rip, AB.
emoten som kallas för... Vad heter den? It's you! Det går inte att vinna när It's you bestämmer vapen. Jag har försökt nu i 2 timmar, 10 minuter. Det är helt omöjligt. Men se detta på YouTube och vill ge en stödlike, dra en fet tumme upp, subscriba och gå in i itemshoppen, trycka på support a creator, skriv en kebab om ni vill supporta mig helt gratis. Så ses vi. Peace out.